nervös idag. Du vet, han får ju lite dålig mage då. Men nu har det släppt, eller hur gubben? Ja. Det är ett fint hotell här också. Eller hur gubben? Han har aldrig bott så här fint. Så det är det. Titta här, den stora ljusgården och guldhissar. Ja, men han är van. Det är där är det. Titta. Ja, du vill öppna med det där, ja. Du kan få pröva hissen kanske. Nu fick du använda din kort, ja, det var bra. Det är också. Titta, nu sticker vi iväg. Var beredd, håll i dig nu. För nu, oj. Nu är vi framme redan. Här är din, va? Titta vilken fin sån här du har. Som en sån här sjömans. Vad har du skrivit på den då? Du inte vill ha städet, eller? Nu ska vi se. Titta! Det där är kul, det. Ja. Dröm. Vad mörkt du har det här. Oj, vad fint du gör. Vilka härliga sängar. Vad är det här då? Ah, badkar har också. Väldigt lyxigt, va? Vilket badrum. Oj. Dusch. Ja, ska vi ta en sen eller?